Ja, Rasmus. Var det sista matchen i Malmö? Ja, vi får se. Jag ska ta allting efter VM. Ja, du ska iväg till VM nu. Berätta vad som händer för dig. Ja, först och främst ska jag ta en plats i laget. Men gör jag det så åker till Norrtälje imorgon bitti. Är där till den 13. Förhoppningsvis sen åker vi vidare till Stockholm. Eller till Finland. Och då slutar säsongen i slutet av april för din del? Ja. Hur bra chans har ni att vinna VM då? Vi har bra lag. Vi har många som spelat i Elitserien eller Allsvenskan i år. Så vi har ett grymt bra lag. När du spelar sista matchen med det där förbannade gallret, eller ska man säga att det har skyddat dig? Hur ska det bli att släppa det? Ja, VM kvar förhoppningsvis. Som sen i år då? Ja. Nej, men det, man ser väl alltid fram emot att släppa gallret. Så blir det väl några slag i huvudet, får man räkna med. Ja, du har kaxat ut där rätt bra med det där gallret. Ja, men det är så jag spelar. Jag viker inte ner mig även om jag gallar eller inte. Så. Du har snackat om kanadensiska juniorligan för din del. Vad har du sagt om det? Nej, det stämmer inte. Jag kommer stanna i Sverige. Och då är Malmö ett hett alternativ, eller hur ser du på det? Ja, självklart. Det. Ja, men som sagt, jag ska ta allting efter VM här, så vi får se var vi hamnar. Vad är det som talar till Malmös fördel, om vi säger så då? Familj, vänner. Det är hemma, så att säga. Men ja, samtidigt så måste jag få spela. Och det är nästa år mitt viktigaste år. Så liksom jag måste få spela powerplay och... Jag måste få spela mycket mer än vad jag gjort den här säsongen. Så vi får se. Jag kommer ta allting efter VM. Men du är nöjd med att Björn Hellqvist och Mats Lust stannar som tränare? Ja, jättenöjd. De har hjälpt mig jättemycket den säsongen. Och de har varit tuffa men ärliga också. Jag har lärt mig att spela bättre försvarsspel tycker jag. Och jag har lärt mig mycket den säsongen. Hur viktig blir fysbiten för din del i sommar? Det är alltid viktigt med fysen såklart. Man kan inte mygla längre och när man var liten där i U16 och U15 då myglar man alltid, jag och några polare. Men det går inte längre och jag har blivit mycket bättre på fysen och gått ner lite kilo och det börjar synas på mig också tycker jag. Orkar mer och jag tycker det är helt annan mig själv än vad det var förra säsongen. Hur mycket har kvalsen betytt för dig som ändå är B-junior? Det betyder mycket, det är bra erfarenhet liksom och många spelare som hjälpt mig. Under kvalsen också och pushat och första tre matcher spelade jag nästan ingenting. Spelade väl 5 minuter per match och sista 6-7 snittade jag väl 15-20. Så det går sakta men säkert framåt under hela kvalsen.